god afton och mycket varmt välkomna till kvällens studentafton. Mitt namn är Madina Refoy och jag är förman för studentaftonutskottet. Vi är ett utskott som grundades 1905 här vid Akademiska föreningen i Lund med syfte att värna om det fria ordet och vara ett oberoende forum för samtal och debatt. Under åren har studentafton bjudit in en bredd av gäster. Allt ifrån forskare, musiker, författare, politiker, journalister, kungligheter och debattörer. Ikväll presenterar vi en afton med konstnären och den före detta konstprofessorn Lars Vilks. Lars är bland annat känd för verket Nimis i nordvästra Skåne, men han uppmärksammades framförallt år 2007 när han tecknade en serie Mohammed-karikatyrer. Ikväll välkomnar vi honom för att utforska den konstnärliga konstens gränser. Det kommer han göra här på scen tillsammans med Dan Jönsson som är kvällens samtalsledare. Dan är författare, kulturjournalist och kritiker vid flera svenska tidningar samt medarbetare vid Sveriges Radio. Den här aftonen den sänds live och alla ni som följer oss, ja, ni har i vanlig ordning möjlighet att kunna ställa era frågor till kvällens gäst under vår traditionsenliga frågestund som följs av det modererade samtalet. Kanske har ni frågor som ni klurar på redan nu och de kan ni skicka in genom att gå in på menti.com. Och koden till Menti kommer ni alldeles strax få upp här på skärm. Kära tittare, med det sagt så återstår det bara för mig att mycket varmt välkomna Lars Vilks och Dan Jönsson upp på scen. Ja, då kör vi. Då gör vi väl det. Jag tänkte väl också säga välkomna till alla där ute på skärmarna runt om i världen, var ni nu befinner er någonstans, eller i konstvärlden kanske. Man vet aldrig. Välkomna till detta smått unika arrangemang kan man nästan säga, för att det är ju inte så ofta som man ser Lars Vilks i ett sånt här politiskt obelastat sammanhang egentligen. Det brukar ju ofta vara så att Lars blir inbjuden av olika rörelser på högerkanten. Men det här tycker jag känns som ett annat sammanhang. Ett mindre laddat sammanhang, och det tror jag är bra för debatten som har förts kring hans verk. Jag tror att det också svarar på ett behov av att få höra Lars Vilks själv berätta om både sin situation och hur han ser på sina verk. Jag kan väl också bara säga det att jag som Madina sa så är jag ju konstkritiker och har varit det sedan 30 år tillbaka, och jag har en ganska lång relation professionellt till Lars. Första gången jag träffade dig var faktiskt någon på 80-talet, och visste inte du vem jag var, men du var där och snickrade på Nimis när jag var som turist, kom förbi som ung student. Sen har jag träffat dig och intervjuat dig några gånger med jämna mellanrum och skrivit om det ganska många gånger också. Och det är, jag tycker att Lars Vilks har genom hela sitt konstnärskap egentligen långt före 2007 och när hundaffären verkligen satt fingret på mycket av det här som den här kvällen ska handla om, nämligen konstens gränser. Och även satt sig själv på spel på ett sätt som jag tycker är ganska ovanligt. Så jag säger väl också välkommen till dig och kan väl bara kanske börja med att fråga en vanlig social fråga. Hur är läget? Hur mår du idag? Alltså det har gått 6 år sedan skotten i Köpenhamn, 13 år sedan hundarna. Hur ser vardagen ut? Ja, jag har ju haft tid att vänja mig vid situationen på
Och det är ju ett väldigt annorlunda liv. Alltså, vi har ju den här pandemirestriktionen då. Va? Men jag lever ju i en form av husarrest kan man ju kalla det för. Va? Och det finns ju stora begränsningar i hur man kan, vad jag kan göra för någonting. Men det finns ju inte mycket att välja på. Alltså, man får ju finna liksom en livsform utifrån detta. Ja. Och så har det ju fungerat under många år. Ja. Jag vet att du har varit kritisk nu på senare tid mot hur bevakningen har sett ut kring dig. Att du har upplevt att du har haft allt för snäva ramar. Om man jämför med hur det har skötts i Danmark till exempel. Ja, Danmark är man frikostigare. Ja. Här är man ju stramare. Alltså. Jag kan liksom inte leva ett normalt liv, ett familjeliv så att säga. Utan den separationen, den får jag då acceptera. Mm. Åtminstone tills vidare. Medan jag har haft kontakt med motsvarigheter som har samma situation som jag i Danmark. Alltså de har ju större rörlighet och större möjlighet. Så det är en skillnad där. Ja. Vi kommer säkert att få återkomma till det. Men om vi skulle börja här lite grann med att rekapitulera vad som har hänt genom åren. Alltså vad som har lett fram till att vi sitter här idag lite grann. Och du har ju arbetat som konstnär i det är väl halvt sekel nu, mer eller mindre kanske. Ja. Som konstnär så är du självlärd, eller hur? Och du lät tala om dig först genom ett antal aktioner som du bedrev på 70-talet innan du började bygga Nimi, så att säga. Du åkte omkring och utmanade konstinstitutionerna på pistolduell till exempel. Du utropade hela Höganäs till ett konstverk, satte upp skyltar utanför där det stod konst, bara så helt enkelt. Ja. Och vad var det? Du lämnade in dig själv som verk på höstsalongen på Vikingsberg. Vårsalongen, förlåt. I Helsingborg. Vem blev refuserad? Ja. Konstnär ej hängd. Ja. Och jag tänkte lite nyfiket fråga så här. Var kom de här impulserna från? Du hade alltså ingen konstutbildning, men du var ändå en av de allra första konceptkonstnärerna får man ju säga, i alla fall i södra Sverige. Var fick du impulserna från? Ja, det var ju så att jag började traditionellt som konstnär med måleri. Va? Och det var ju som en Van Gogh och allt sånt där man gick på. Och så småningom kom jag liksom i kontakt. Jag var intresserad av zen-buddhism. Och det finns ju något intressant konceptuellt i detta, va? Och jag började koppla ihop det där med konsten. Och så fick jag då också en liten inblick i vad som då var i rörelse ute i världen, Europa och annat. Och då blev jag väldigt fascinerad av konceptkonsten. För att det här är ju samma liksom idémässiga sak. Alltså att en överraskning genom en oväntad idé. Och jag började ganska omedelbart att praktisera det så gott jag kunde då. Och vad man kan säga om det, så det är ett väldigt, väldigt bra sätt att komma framåt. Om man gör saker så testar man av, ser vad som händer och så lär man sig saker. Mm. Och så var det hela igång då. Och då lärde jag mig också en del lite grann om det här med uppmärksamhet. För att man gör en sån här sak, när man inte ställer ut direkt utan man gör saker och ting, så är ju spridningen då, den mediala spridningen, det sättet man arbetar då. Mm. Så det var väldigt viktigt att ha den kontakten. Och det lyckades du ju få redan då. Sen hände ju det här att du fick en idé att du skulle börja bygga ett verk av drivved på Kullaberg. Kan du berätta om varför du tyckte att det var viktigt att göra? För det är inte riktigt det här spektakulära eller omedelbart mediala projektet egentligen. Nej. Det var egentligen en annan idé. Alltså det var ju det här med, det var 1980, det är väldigt länge sedan. Men då talade man ju mycket om konstens stillestånd. Alltså det var liksom ingenting som man hade, det var direkt synligt. Alltså man hade ju haft 70-talet och allt och ingenting rörde sig i konstsammanhang. Alltså vad skulle ske egentligen? Och
det var ju det här med tillbakadragandet då, att man skulle kunna skapa liksom en plats som var mer dold, alltså där man kunde samlas några stycken, alltså en hemlig plats liksom, där man kunde odla konstintresset då, men att det här inte skulle ske direkt publikt. Och så fann jag då en avlägsen ravin på Kullaberg, och det verkar vara idealt, det var, låg lite drivbed och annat, och jag var ju inspirerad mycket av landart då, va? Landart var ju en rätt stor sak vid den tiden, hade ju börjat att röra sig både i USA och i Europa. Däremot så var det ju väldigt, väldigt lite i Sverige. Nordiska länderna låg också efter det här. Mm. Så jag satte igång då att skapa ett landartverk. Alltså mm. då. Och sen tog jag dit bekanta och andra, och det var ganska spännande expedition man gjorde dit. Vi har några bilder här som vi skulle kunna lägga upp bakom oss, om vi kan få upp dem. Mm. Ja, så här började detta. Alltså, vi får ju komma ihåg att detta är ju då en... Är det du till vänster? Ja, det är jag som går där. Ja, ja, ja. Jag var lite yngre då. Men jag hade ju väldigt små kunskaper i byggteknik och snickeri. Va? Så jag fick ju lära mig det också genom praxis. Va? Och den praxis som växte fram har gjort att det blev ju ganska underligt det jag gjorde. Va? Och efter väldigt många år alltså, så... hade ju det här lilla formatet ersatts av ett större format. Vi har ju en bild mm, också som visar till. Att det har ju skett en, kan man säga, en utveckling då. Och, minst sagt. Ja. Jag lärde mig att konstruera på mitt sätt då. Det är ju hemkört alltså, men jag har ju talat med ingenjörer om det här sättet att arbeta. Och de säger liksom att allt, det är ju felbyggt, det är helt felbyggt så här, men det gör ingenting, alltså du arbetar inte med bärande punkter, utan alla punkter är egentligen bärande. Men det går bra det också, sa de. Så att jag fick ju ett godkännande den vägen, även om det var inte ortodoxt. Ja, vad du däremot inte fick godkännande från, det var ju länsstyrelsen. Ja, det kan man ju säga att det var i början på äventyret. Mm. Och jag hade ju ändå lät mig en del saker då, och jag förstod ju att länsstyrelsen är precis det man behöver för att skapa ett konceptverk av lite större format. För de har ju resurserna, och det gäller ju för mig bara liksom att kunna använda dem. Alltså de var ju väldigt fientligt inställda, medan jag inte alls var det. Jag förstod ju att det här är ur min synpunkt god kraft, men det gäller att tämja den. Men de här kom ju rusande ursinnigt fram och ville demolera allt detta. Och, gjorde man något handgripligt försök när det gällde Nimis? Nej, en byråkrat gör inte det, utan de vill ju gå pappersvägen. De ska ha klara papper innan man gör någonting. Och det var ju det som jag också förstod, att papper skickas fram och tillbaks. Och det höll vi på med i många år, med papper som gick fram och tillbaks. Och jag lärde mig då överklagandet, och ja, det blev ju någon form av rättshaveri. Alltså, men det är så småningom så visade sig att jag hade lite mer än så. Jag lyckades småningom. Som jag brukar säga, alltså att man kan förlora alla slag bara man vinner de avgörande. Och i det här fallet så gick det den vägen också. Du lyckades ju bland annat komma undan genom att sälja Nimis. Ja, jag vände mig då till en av samtidskonstens största, Josef Beuys, som blev inte intresserad av det här, va? Och som då förklarade sig vilja att bli ägare till detta. Va? Och i och med det alltså, så betyder det att hela den här omsorgsfulla, långvariga processen man hade genomfört måste tas om från början. Mm. Sen dog Josef Beuys bara ett år senare. Och... ja, då ordnade jag genom att dödsboet sålde det vidare till Christo. Precis, som har ägt det fram tills Christo dog nu. Ja, han dog också. Ja. Och, jag väntar svar där från dödsboet. Jag har kontaktat dem. Alltså. Men det är säkert en väldig massa papper som ska ordnas där. Alltså. Så vi får se vad som, jag får se vem som kan som blir nästa dyka upp arvtagare. Ur skuggorna här. Ja. Kände du någonsin att Nimis blev accepterat som i konstvärlden? Som jag minns det från när jag började intressera mig för det, så var det ett ganska illa sett verk på många etablerade aktörer. Alltså. Ja. Jo visst, det där var ju liksom landart, hörtorg och sådär.
Och jo, det var ju motstånd där. Det fanns ju också en del anhängare. När man kommer in på det här med gränsöverskridande så är det där med att man får inte förlora mot alla. Man måste ha några som ändå tycker att det är intressant. Va? Så att det blir kontroversiellt. Man får en viss balans i detta. Men samtidigt så är det också en smala lyckan att man inte omfamnar det. Om kritikerna skulle ställa sig upp och applådera så hade man ju då gjort precis det de förväntade sig. Då är det någonting som redan fanns på plats. Nu fick man ju då kämpa med det här. Och det tog ju rätt många år liksom, innan man så småningom hade bestämt sig att det kanske var rimligt. Samtidigt så var det ju väldigt folkligt. Alltså det var väldigt populärt. Du hade ju tusentals besökare trots att det inte fick annonseras någonstans. Ja, när en sak blir populär så är det ju också någonting som skapar misstro i konstvärlden. Det blir en sorts populärkultur. Ja, jo, alltså det är lite för populärt. Och det här är liksom, ja, det är liksom fel. Va? Det finns ju en väldigt stark elitism. Alltså det ska vara lite svårt. Ja. Sen så fortsatte du ju där nere på stranden och byggde en stenfästning, Arx. Ja. Som ju råkade ut för samma hantering egentligen av myndigheterna. Ja, det var ju övermodigt då. För att jag ansåg ju vid den tidpunkt när jag hade kommit på det här alltså att det här med Nimis alltså det klarar inte länsstyrelsen av alltså. Så nu kan jag kan göra en sak till mitt framför ögonen på dem och jag kommer också klara av det. För jag vet hur sliften ska dra alltså. Och ja, mycket riktigt. Var en kan ju ge sig ut på plats och säga att Arx står ju kvar. De lyckades inte få bort den heller alltså. Ja. Men om du ser på dina konstnärliga bevekelsegrunder för de här verken utöver det här konceptuella så där, det är ju ett enormt fysiskt arbete både Nimis alltså och kanske framförallt Arx att gå och släpa de här cementsäckarna nerför bergsluttningen. Det är ingen enkel skogspromenad precis. Ja. Vad är det du har velat uppnå där egentligen? Vad är det för bild du vill ge? Ja, alltså det fysiska arbetet betyder någonting. Det är ju ändå en gestaltningshistoria. Så det är ju inte bara liksom att spika ihop någonting som ska... Det är inte bara idén som nej, är... Nej, alltså jag har skapat... Man kan ju ändå säga att det finns en organisation här va, i verket. Och jag har ju lärt mig att ge det en form av design då. Där man får kämpa med många problem. Alltså vilket slags virke man får tag på och sådär. Men ändå så... är det ju en gestaltning att man försöker gruppera det här och man bygger sina torn. Och att bygga torn var också en spännande historia. Alltså hur högt kan man komma upp och hur kan man få det där? Och jag hade ju liksom en batalj, inte bara med länsstyrelsen, utan också då med väder och vind. Mm. Hur gör man saker så att de håller för vindarna och havet? Och sen den tredje ordningen var ju då vandalerna. Och det blev ju en batalj, vi hade ju en trefrontskrig där. Och det var ju, på något sätt var det också ägande. Och allt det här skedde ju, det är klart att man blev spårad av det publika intresset. När jag var här alltså, så var det fullt med folk och de flesta som kom dit var ju väldigt välvilligt inställda. Så jag blev ju ständigt påhejad. Va? Så man var ju någon form av hjälte när man klättrade runt där. Mm. Sen hörde jag också till att jag har ju också höjdskräck. Jaså? Ja, det tror man inte. Ja, det tror man inte. Men jag kan ju säga det att det bästa sättet att komma till rätta med det är att bygga höga torn. Alltså för att när man gör det alltså, så övervinner man det där problemet. Alltså. Varje dag klättrar man upp och arbetar och tycker man inte det är någonting. Går det en lång tid om man plötsligt klättrar upp så märker man då att oj, det var ju väldigt högt. Ja. Ja, ett tips. Vi ska fortsätta framåt här, eller vi är fortfarande på 90-talet, men någonstans i detta så initierade du ett nytt projekt. Du utropade en egen mikronation, Ladonien. Mm. Vad stod det utropandet för? Var det ett sätt att, jag ställer en öppen fråga, vad stod det för, Ladonien? Ja, alltså det hade ju en tanke på det där att jag hade ju ockuperat då svensk mark. Och vid den här tidpunkten då 1996 så slog jag fast att denna ockupation är permanent.
De har inte lyckats, de har gjort livsök och det verkar vara ganska säkert nu. Alltså, jag har en permanent olaglig ockupation av svensk mark. Alltså, så att då fanns det liksom utrymme för att då tala om en självständighet här. Att man har gjort ett uppror mot staten Sverige, man har erövrat ett stycke, de kunde inte driva bort mig. Och så fanns det liksom ett utrymme för det här. Och så fanns ju då mikronationer, det var inte så vanligt då. Men det fanns några stycken. Och det skulle visa sig vara en verksamhet som sen skulle växa. Idag är den enormt stor. Idag är det otroligt populärt med mikronationer. Det fanns, det fanns väl en hel del redan på 60-70-talet, sådär, ja. Sealand och lite andra sådana här. Men som konstprojekt så är det ju en 90-talsföreteelse kanske i hög grad. Ja, visst. Men jag ville inte heller att det skulle vara ett rent konstprojekt, utan jag ville på något sätt att det här skulle vara deltagande från alla som ville. En tanke var också att Nimi, som var väldigt bundet vid sin ort, då genom denna skapandet av ett land och samtidigt också utnyttja internet. Det var ju vid den här tiden som internet började spela en roll, alltså där man kunde ju lägga ut bilder och annat, alltså att det verkligen började fungera. Och på så sätt kunde man ju då få kontakt med världen och så kunde man söka medborgarskap, ja, var du än befann dig. Va? Mm. Och så har det då fortsatt och det fortsätter ju ännu. Det är en hög frekvens på verksamheten. Jo, det är en digital nation på det sättet att medborgarna är utspridda över hela världen. Men samtidigt så är det ju en fysisk plats och du har dragit en fysisk gräns mot Sverige också. Jo. Vad betyder den gränsen? Är det konstens gräns där vi har? Eller? Men alltså, man får också säga så att det är många som då någon gång besöker landet. Ja. Det dyker plötsligt upp folk som säger att ja, medborgare är från Australien och ja. Eller vad som helst, alltså, som bestämmer sig att man ska göra den färden dit. Ja. Det här skulle ju också då bli en turistattraktion och komma in i turistböckerna. Och jag minns ju en gång när jag stod och spikade där en kväll, så kom det en person, jag vet inte vilket land var, om det kanske var Australien då, eller där jag gick med en bok då liksom, att man hade orienterat sig fram till det här. Så att visst, det blev ju en sån stor tillströmning då. Det blev en enorm turisttillgång då, va? Men väldigt kontroversiell, va? För att länsstyrelsen, det, man kommer ihåg, de har ju aldrig gett upp. De är fortfarande på hugget alltså. Deras senaste tilltag har varit att man ville ju införa ett beträdnadsförbud, att ingen skulle få lov att gå hit. Alltså. Mm. Men man har inte lyckats genomföra detta. Men det visar ju deras ambition. Alltså. Mm. Men om jag upprepar frågan här om gränsen kring Ladonien. Står den för någonting? Är det någonting som händer när man passerar den här gränsen? Är det en självständighetsförklaring från konstens sida? Att här upphör det normala samhällslagar, ja, här gäller konstens, ja, lagar, är det så du vill? Jo, vi räknar med det. Vi har ju liksom större frihet. Ju. Vi har liksom inga band till någonting, va? Utan var och en får skapa sin värld. Alltså. Och vi har också en målsättning, alla har rätt att vara fullständigt idle, som vi säger, alltså lata. Alltså, man behöver inte göra någonting. Alltså, det är ju ett tillstånd. Våra minister har alltid den rättigheten att vill man inte göra någonting behöver man inte göra någonting alls. Alltså, någonstans där finns ju då kanske meningen med livet. Alltså, att lättjan, hur vinner man lättjan på rätt sätt? Ja, meningen med livet. Ja. Då är vi väl framme här kanske lite grann vid 2000, mitten på 2000-talet, 00-talet. Och förhistorien till det som skulle bli det här rondellhundsprojektet. Vi kan väl börja med att bena ut lite grann de här olika beståndsdelarna i det hela. För att det var ju dels rondellhundarna som dök upp i Sverige kring 2006 någonstans. Och samtidigt den danska karikatyrkrisen. När några tecknare från Jyllandsposten tecknade nidbilder av profeten Muhammed och drog på sig den muslimska världens vrede. Det här är två separata företeelser egentligen som du... först gick du in i dem var för sig, sen kombinerade du dem. Om vi kan börja med rondellhundarna, vad var det du såg där i den företeelsen som lockade dig?
Ja, alltså en sak var ju då liksom att konstvärldens omfamning. Alltså det här var väldigt bra. Man jublade. Äntligen hade man fått det där rätta folkliga konstupproret då. Mm. Så att alla tyckte det var väldigt fint. Ja. Men det var en sak till, och det var också det att jag fick ju ett förslag att jag skulle göra ett projekt i Trelleborg. Och då sa jag, då gör vi världens största rondellhund. Så att då byggde vi en jätterondellhund nere i Trelleborg. Så det var liksom inne i hunden där. Va? I klassisk drivvedsstil? Nej, det var ju rivvirke då. Man fick köra fram, ja, men alltså, brädlaps. Jag var studenten som hjälpte mig då från snickarlinjen där nere. Så. Mm. Så att, varför ville du göra den? Ja, det var ju så att det var en man som ringde till mig och sa att vi ska göra ett projekt här. Va? Och jag satt ju där i telefonen, alltså, vad ska jag komma med idag? Alltså, han ville ju ha svar genast. Då. Ja, vi gör världens största rondell. Och jag tänkte det kunde vara intressant. Ja. Och det blev ju rondellhunden Trelle då. Alltså. Mm. Står den kvar? Nej. Det blev ju så att... den blev ju då plötsligt väldigt eldfängd när den egentliga rondellhunden släpptes lös. Så föll liksom skuggorna djupt av den här, så att det sprang ju folk och satt eld på den här hela tiden. Alltså, till slut så lyckades man ju då förstöra den. Mm. Ja, du har ju erfarenhet av att ha blivit attackerad innan du ritade teckningen av Muhammed. Dina drivets eller brädskulpturer har ju ofta blivit vandaliserade, både Nimis och Ladoniens ambassader har ju blivit brandattackerade och så, och den här hunden. Men om vi då går över till Muhammed karikatyrkrisen, vad var det du tyckte var intressant där? För att jag fascineras framförallt av konstvärldens reaktioner, alltså att de var väldigt negativa till det här. Medan jag lite oskuldsfullt då, alltså jag tänkte liksom i klassiska termer här, jag är liksom en religiös auktoritet, alltså det brukar man ju aldrig väja inför. Alltså varför skulle man ha några hinder för det? Va? Det är väl ganska självklart liksom att man kan utmana den saken där. Mm. Men konstvärlden var ju väldigt envis där. Jag tyckte det var... Vänta, vi kanske bara ska rekapitulera vad det handlade om, för det är inte säkert att alla kommer ihåg det här. Det var ju alltså så att en dansk barnboksförfattare, Kåre Blytgen, hade skrivit en bok om Muhammeds liv för barn och sökte en tecknare till den som skulle illustrera den. Och han hittade ingen som vågade göra det, för att det finns ju det här bildförbudet mot att avbilda profeten. Så då gjorde Jyllandsposten, då tidningen i Århus, ett upprop till tecknare runt om i Danmark att vem vågar göra detta, och det var en hel del som anmälde sig då ju. Så det är bakgrundshistorien i alla fall. Så, mm. Men du tyckte att det här var så pass intressant så att du ville försöka själv? Ja, det var ju mer så att jag fick ju en inbjudan då att delta i en utställning, Hunden i konsten. Och ja, jag vet inte, något riktigt, jag hade inget riktigt förhållande till det. Alltså, hunden i konsten då. Dessutom, jag förstod också att man hade förväntningar på att jag skulle göra någonting som var lite spetsigare. Mm. Och så slog man då att vi har liksom två saker här. Vi har en väldigt positiv sak för rondellhundarna, och sen har vi då när mycket mer laddade historien med de danska karikatyrerna. Om man bakar ihop de här, alltså vad blev det för smältdeg då liksom, av den här historien? Så jag gjorde då några teckningar kring det här temat. Jag hade ju inte några större förväntningar på att det skulle kunna bli någon stor sak av det, för det var ju en rätt obetydlig utställning. Alltså. Så att jag hade ju inte tänkt att det skulle ha sådana förvecklingar som ju kom att... Hur uppfattade du den här eskaleringen som följde på uppmärksamheten? Ja, jag var ju helt liksom ny i branschen då. Va? Och, jag minns ju då när jag plötsligt såg liksom på tv när Irans president gick ut och uttalade sig om det här. Alltså, så började jag förstå att det verkar liksom dra ihop sig ordentligt här. Va?
Och då hade det gått kanske 2-3 månader efter den här... Nej, ja, det var nu, nej, ja, när du blev portad från utställningen. Det gick rätt så fort. Alltså, det här var i slutet av juli. Alltså, det här måste ha varit någon månad eller så. Men det var före. För det kom ju en fatva så småningom att det kom i september. Va? Ja. Men innan dess så var det ju en del rörelser då. Va? Mm. Men det verkade ju ändå när den här fatvan dök upp i september så hade jag intrycket av att det hade lagt sig då. Va? Jag var ju själv då på den stora dokumentutställningen och var engagerad liksom i samtidskonst, händelser och annat. Ju. Och det var ju där nere, jag stod mitt i utställningen då när jag fick ett telefonsamtal och sa att du har fått en fatwa. Och ja, det var ju en, jag visste ju inte egentligen vad som gällde med sån här fatwa. Så blir man ihjälslagen inom en kvart eller sådär? Eller tar det tid? Alltså, hur gör man? Alltså? Blev du rädd? Jag blev inte ihjälslagen, nej. Men blev du rädd? Jag var ju där, men jag var ju ciceron för ett sällskap också. Va? Och jag visste inte hur man skulle då göra med saker och ting. Ska man, kan man kanske undvika att gå ut och vad kommer att hända? Va? Men så kontaktades jag då från svensk tv som ville att jag skulle då omedelbart komma hem alltså, och sätta mig i studion där. Mm. Och jag minns ju då när jag skulle gå i taxin där. Alltså, den här taxichauffören hade då ett litet mellanösterutseende. Så jag tänkte, går man nu i en fälla? han var ju väldigt trevlig man, så alltså, det var ju liksom ingen problem med det. Va? Men han började titta i snett liksom, på alla håll då. Va? Mm. Det är många som har ifrågasatt naturligtvis dina bevekelsegrunder för att göra den här teckningen, och du får ju ständigt frågor varför du ger dig på islam och muslimer och vad du har emot dem och så vidare. Jag ska inte ställa de frågorna för att jag vet hur du svarar, eller att du vill inte redogöra för hur du ser på det där riktigt, men vad jag däremot har hört dig säga, det är ju att det ändå finns en religionskritisk udd i den här teckningen. Jo, varför är det viktigt? Ja, det är klart att du har ju en religiös auktoritet som har väldigt starka politiska implikationer. Du är alltså en deltagare i det politiska spelet alltså, och bör ju då vara öppen liksom för en kritik. Va? Och det är ju en religion som då har problem med att modernisera sig. Va? Och den fungerar inte speciellt bra alltså, som politik. Så att visst finns det utrymme för en sån kritik. Det tycker jag är en rätt okontroversiell synpunkt. Men är det en kritik av religion som fenomen också? I bredare mening? Ja, det är lite se som det är. Alltså, folk får ju tro vad de vill. Så länge det ligger inom privatsfär alltså, så finns det liksom ingenting som att bry sig om. Alltså, det är ju när det tar steget ut i samhället och på något sätt ska sätta de religiösa lärorna och reglerna i ett politiskt sammanhang och styra människors sätt att leva. Och, Så du ser inte religion i sig som en motpol till konsten? Nej, alltså det finns ju vissa likheter där. Va? Religionen är ju väldigt pretentiös. Man har liksom en gud som är allt. Va? Och konsten ligger inte långt efter. Alltså, man tror ju att konst är liksom någonting som alla måste ha och som kan ändra på allting. Va? Det finns ingen gräns för hur stort detta kan förefalla vara. Mm. Projektet ledde ju också ganska fort till att det blev i princip utfryst ur det svenska konstlivet. Hur ser du på det? Har det påverkat dig också som konstnär, tycker du? Jo, det har jag gjort det. Va? Det har ju under väldigt lång tid varit omöjligt att ställa ut. Så att jag får ställa ut på Facebook och sådär. Eller ställa ut för en och en. Va? Det finns människor som beställer saker av mig. Så brukar jag försöka komma och visa verkligen. Jag har liksom en vänlig sak med en person. Sådär. Så har det varit ju. Å andra sidan så jag är ju en optimistisk person. Va? Så jag säger att mitt valspråk är ju allting en fördel. Ju. Finns det fördelar med att hamna där? Och en sak är ju att konstnärens mest banala gärning, det är att ställa ut. Och då har vi då en som inte kan ställa ut, alltså blir stoppad överallt. Och det gör ju det att det blir väldigt intressant, en ständig pågående icke-utställning. Mm.
Som är stödet som du har fått har ju nästan enbart hittills i alla fall kommit från den politiska ytterkantshögern, kan man väl nästan säga. Alltså det vill jag inte säga. Alltså det är inte riktigt så. Alltså jag vet inte vad du ser på moderater och liberaler, som du kallar dem för högerkantsfolk också. Och sen upptäckte jag då liksom att i Danmark, alltså, där är de liberala politikerna har en helt annan inställning där. Alltså att jag har haft mycket samröre med liberala politiker i Danmark. Mm. Men alltså, jag har ju varit på olika platser också i ett lite bredare... Det är ju vänstersidan då, som är återhållsam. Alltså de har ju en... Samtidigt kan man ju inte kanske komma ifrån den bilden att... Jag vet att Niklas Orrenius skriver i sin bok om skotten i Köpenhamn att din konst har blivit en magnet för extremister. Och det ligger väl någonting i det i alla fall. Kan du inte känna dig lite trött på att hela tiden behöva stå till svars för den här svansen? Nej, det är en del liksom av fenomenet. Jag menar, det viktiga är ju, som vi har nu med ett konstverk, att betraktarna skapar verket. Om man gör olika saker. De aktörer som finns, alltså, gör vad de vill. Alltså det, och jag tycker allting liksom är ett bidrag i den här historien. En annan sak skulle vara om jag skulle själv liksom plötsligt bli en aktiv del av detta. Alltså att jag skulle identifiera mig med det här. Nu ser jag detta som ett fenomen som går runt. Alltså, och det är, jag är klar över det, liksom, att man kommer i småningom att förstå liksom, det. Har man ju också stått liksom, att jag kommer inte riktigt att hamna där. Va? För att mitt intresse är någonting annat. Mm. Det är ju inte det politiska intresset som är min huvudsak. Va? Utan det är en faktor som har kommit till. Va? Och skapas liksom i det här. Va? Att det här blev ju ett inlägg i en mycket upphettad debatt. Alltså, som jag vid den tiden jag gjorde så var jag synnerligen omedveten om vilka rörelser som fanns. Alltså vilka... polariseringar som fanns i det här. Alltså jag var ju liksom en novis innan jag då lärde mig hur man ska hantera hela den här diskussionen. Mm. Och ditt sätt att hantera den har ju, som jag förstår det, varit att dra en väldigt skarp gräns mellan vad som är konst och vad som är politik. Ja. Alltså du vill framställa dig själv som att du är som konstnär fullständigt opolitisk, och att du vill inte ta ställning utan håller upp någon sorts lite Andy Warholsk mask av likgiltighet inför allt som kan lukta politiskt engagemang. Och att du ser din konst som en undersökande process, nästan som en journalistisk process. Ser du likheter mellan konst och journalistik på det sättet? Alltså? Jo, på sätt och vis. Det är ju det här med estetik. Alltså jag tycker ju i scensättningen, alltså att du har ett drama som spelas upp och som man då kan se. Va? Alltså, eftersom processverket omfattar allting, alltså, så får vi komma ihåg att du och jag som sitter här och har denna dialog är också aktör i detta fiktiva drama. Då, va? Mm. Det är ju, vi säger, det är en bidragande orsak, den här historien, att vi sitter här idag. Va? Mm. Så det blir liksom också... Detta deltagande tycker jag är intressant, att alltså man får som att ett aktivt deltagande från omgivningen. Och jag kan ju också då vara en av skådespelarna som har repliken, men jag försöker hela tiden se liksom det här som någonting som spelas upp. Mm. Att det här är någonting som sker, alltså vi styrs liksom av våra konventioner och spelar upp ett drama. Och sen kan man då iaktta och man kan gå in och ut ur det här. Mm. Därför att du har ju ofta hävdat din rätt att på ett undersökande sätt delta i de här olika sammanhangen, när du besökte Zion-konferensen till exempel i New York, som att du gör det ungefär som med samma rätt som en journalist. Ja. Alltså. Ja. Att visa fram eller undersöka detta och kolla fram det som en tidsspegel kanske på något vis. Va? Ja. Att så här ser verkligheten ut. Nästan som att konstnären blir ett medium utan egentligen någon egen intention i detta. Och det här är ganska intressant tycker jag, för att det är någonting som andra konstnärer också har varit inne på mycket och brottats med. Jag tänker på Anna Odell till exempel i sitt verk Okänd kvinna då, när hon fejkade en psykos på Liljeholmsbron. Hon fick ju hela samhället emot sig där, samtidigt som det är ju en etablerad praxis inom journalistiken att vallraffa på det här sättet, att utge sig för att vara någonting annat. Men alltså konstvärlden var med på noterna där.
till skillnad från i ditt fall, menar du? Ja, alltså hon gjorde ju rätt liksom i konstvärldens ögon, så var det ju rätt. Hon fick delar av konstvärlden skulle jag säga. Jag skulle inte säga att alla stödde henne alls. Vad sa du? Jag skulle inte säga att alla stödde hennes sätt att arbeta där. Nej, men tittar man på receptionerna, så jag har ju skrivit om det här och gått igenom recensioner och annat. Alltså, och det är ju en positiv hållning till det där. Mm. Den svängde så småningom, tror jag, för att den första reaktionen var ju väldigt negativ och aggressiv. Men i alla fall, den diskussionen kring just vad man får lov att göra som konstnär är ju mycket mer eldfängd än vad man får lov att göra som journalist. Mm. Varför tror du det är så? Varför är det så mycket känsligare om det är ett konstprojekt? Ja, det är väl det att man har liksom, det är olika uppdrag kan man säga. Vi har ju liksom en annan verksamhet. Alltså det här med en interaktiv konst är ju ändå rätt ny historia. Så att den undersökande konsten har inte etablerat sig på samma sätt som att man skapar en utställning med olika objekt och lägger lite intentioner i detta. Så det är säkert en sån tillvänjningsprocess att man inte ser liksom konstnären som journalist. Är ju en diskussion man har haft. Men det är inte så många år sedan den blev verkligt aktuell. Mm. Så att det är ju väldigt få som ser konstnärerna som egentligen journalister. Och man måste ju ha en reservation mot det, för det är inte lyckligt om man skulle hamna där. Det är ytterligare liksom en del av konstens identitetskris. Alltså, nu blev vi journalister. En del vill ha dem till att bli forskare. En del vill att de ska bli underhållare. Alltså, det är inte lätt liksom att hitta konstens identitet idag. Mm. Nej. Vi ska kanske ta ett steg tillbaka just kring detta, för att vi talar om konstens gränser. Och jag vet att såg på din blogg, läste jag, du hade kommenterat att du skulle hit och prata. Och då skrev du att frågan om vad som är konst och inte konst är intressant så länge den inte kan besvaras. Ja. Och jag vet inte om vi ska, du ville visa lite bilder här på. Vi kan ju kasta fram. Vi kanske kan kasta fram dem om du kan hjälpa oss med det. Ja, alltså det är ju så att modernismen är vid Picassos Flickorna i Avignon. Alltså det är ju en av konsthistoriens fulaste målningar, och den har ju inte blivit mycket vackrare om åren heller. Och det här är ju då liksom att man pressar estetikens gränser. Och den här var ju så ful alltså, så att han ville inte ens ställa ut den. Utan han hade ju en hemma ateljé, och så fick ju folk komma dit. Eftersom hela konstvärlden fanns i Paris så gick det bra, det också ju. Och alla som kom dit förfasade sig och tyckte det var förfärligt. Men de såg ju på något sätt att det är den här vägen måste gå. Va? Alltså vad är möjligt att svälja estetiskt alltså? Och det visade sig ju att den här var ju då framtiden. Och det hänger ju på Museum of Modern Art i New York idag. Men det är ju liksom modernismens credo, alltså hur långt kan vi gå? Var finns gränsen när man inte längre säger att det är konst? Detta var alltså början på den utveckling som vi står vid slutet av idag, kan man kanske säga. Och detta var 1907, eller hur? Vi tar nästa. Ja, sen fick vi ganska snabbt det avgörande steget. Vi kommer ihåg att den här pissoaren då som är en ready-made av Marcel Duchamp som han då lämnade in till en utställning i New York 1917. Och därmed så fick vi liksom den fullständiga kortslutningen i konstsystemet. Alltså att om man kan ta ett föremål vilket som helst och kalla det för konst, alltså hur ska man då någonsin kunna känna igen ett konstverk? För det är ju helt identiskt med en massa andra saker som ser likadana ut. Och det här har ju utnämnt till 1900-talets viktigaste konstverk. Men 1917 var det ju för tidigt, för att det här var ju så avancerat. Så vi fick ju vänta fram till 1960-talet, och när, jag vet inte om vi hade någon bild till här. Här har vi Rauschenbergs säng, alltså den är också en sån här förskräcklig. Så vi kan ta nästa bild också. Här kom ju då uppföljningen på Duchamps pissoar, nämligen Warhols brillbox. Alltså det är ju en vara för hur man, en sån här rengöringsmedel för köksutrustning. Och han tillverkar då kopior av den här
förpackningen och kallade detta för konst då. Och då, det här var ju då genombrottet för att allting kan vara konst. Man skulle inte nöja sig med detta här 1964, så man skulle ju behöva vänta ytterligare in på 90-talet innan konstvärlden var helt övertygad, så att man övergick då till att acceptera det här som det grundläggande draget, att man kan använda vad som helst i konsten. Och då har vi fått att bildkonst egentligen då inte längre kan kallas för bildkonst, utan det är allting möjligt. Man kan använda ljud, man kan använda sång, man kan göra vad som helst. Och om man gör ett verk så kan det vara en ren idé. Va? Det behöver inte ens göras. Alltså. Utan som Lawrence Wieners verk här, alltså, som enbart består av en text. Han åker runt, han blev ju väldigt berömd, han är en 60-talskonstnär. Som då är väldigt berömd, och han åker runt i världen och sätter upp texter. Alltså, och är ju en av de största samtidskonstnärerna, har vi några mer bilder. Alltså. Ja, det här är ju väldigt skojigt sätt liksom, att visa hur långt man kan gå. Ian Dibbitz, en konceptkonstnär, han inbjuder till en vernissage och kan skicka ut det här kortet där han anger en adress, och då får de intresserade gå till den adressen, ställa sig nedanför på gatan, och så kan man titta upp på det förkryssade balkongfönstret där, och för den angivna tidpunkten så går Dibbitz ut och så gör han den gesten som vi ser där, och så tittar alla, och så är det klart att man går hem igen, vad som har upplevt ett konstverk. Och det kan man ju då ha synpunkter på, är det bra eller dåligt eller inte. Och vi kan säga att ja, det blev ju, kanske när det gjordes var det väl lite tveksamt, men idag är det ju en klassiker i konsten. Alltså, det här är alltså högkvalitetsverk för den som har någon undran i saken. Ja, ja, så har vi On Cover, alltså, vars projekt består att han sände telegram. Förr sände man ju telegram ju, innan man hade telefoner, som kunde göra oss lyckliga ständigt. Men han skickade ett telegram med samma text till en väldig massa människor. I am still alive. Och sen kunde man då samla ihop de här telegrammen och göra en utställning av detta som visar liksom hela raden av dagar. Alltså han meddelar varje dag att jag lever fortfarande. Ja. Och så går vi in i vår tids stora konstnär, så har vi ju Pierre Igg, som ju är en av matadorerna i samtidskonsten. Och det här är då en film. Jag arbetar mycket med video idag. Och den här videon heter Mask. Eller Mask. Och man tror ju först man ser en liten flicka då. Det här är då efter den här kärnkraftsolyckan i Japan. Så är det ju då städer som har blivit helt övergivna. Och den här filmad i ett sådant övergivet hus med helt tom omgivning där. Va? Och man tror först en liten flicka som bor där, men så upptäcker man att det är en liten apa som går omkring och ser ut precis som en människa och agerar i detta. En väldigt fascinerande film. Alltså. Fantastiskt verk. Ja. Och ja, så kan man ju fråga vad vi konstnären säger med det. Va? Och det har utbrytt en stor diskussion. Alltså, och i sådana sammanhang så lämnar man då ordet till konstkritikern som kan ju förklara allt detta för er om ni har tid och lust. Alltså, så kommer han säkert att kunna göra det, för det är hans arbete att förstå vad som menas med detta. Men det här är ju ändå ett exempel på konstverk idag som har den mångtydigheten, alltså att det är inte självklart vad det här egentligen betyder. Och man ska se det som en fördel i konsten också, att om man har en rätlinjig historia, va, som rätt många konstverk idag som har ett angeläget budskap, alltså ska det puffas fram till varje pris. Medan konsten tjänar ju mer på att ha en öppenhet så att de som kommer i kontakt med den också blir medskapare och försöker bygga in sin erfarenhet och förstå det utifrån de förutsättningarna. Mm. Har vi fler bilder eller hur? Ja, vi har ju Annina Canell. Om ni undrar vilka svenska konstnärer så är det här vår bästa konstnär. Hon är en internationell storhet. Hon har det finns ju en rankinglista idag som rangordnar konstnärer från världens bästa konstnärer och neråt. Och hon har plats, jag tror 385 eller sånt där, tror jag hon har placering i världskonsten. Och den här listan bygger alltså på utställning, alltså att en bra konstnär är den konstnär som väljs mest av konstvärldens aktörer och till de bästa utställningsplatserna. Och tänker man efter så är det ju kvalitetsnormen då. Alltså, blir man inte vald, alltså, så kan man inte vara speciellt bra i konstvärldens ögon. Alltså. Så att väljs man och förs in på de rätta platserna så är man en bra konstnär. Och ju bättre är man, ju bättre är man. Alltså. Och Nina Canell
vi kan säga. Det här är, hon arbetar bland annat med avklippta elledningar som hon gör objekt, fascinerande estetiska objekt, och hon gör också en del saker som har med kemi och fysik att göra, och hon har varit som sagt väldigt framgångsrik med det. Vi kan bara gå vidare. Och sen har vi då den här Peace Christ som har då blivit en berömdhet, Serranos, där han sänker ner ett krucifix i urin och som skapade en skandal och har blivit ett av vår tids mest berömda konstverk. Det som är speciellt fascinerande med detta, det här hamnar ju också i en rättegång där domaren konstaterade alltså att bilden i sig har ju inget provocerande, utan det är enbart titeln, efter något av Peace Christ. Så ska man alltså ta ställning till titeln. Alltså när man vet då, eller tror sig veta vad det är, så reagerar man. Alltså. Det är ganska sofistikerat om man tänker efter då. Liksom att det är väldigt lite som ska till för att människor plötsligt ska få för sig någonting och känna sig uppbrakta över någonting som man tror sig se. Lite en parallell till ditt rondellhundsprojekt kan man ju säga kanske då. Ja. Och detta gjordes 1990, va? Eller något sånt. Ja, 1987. Eller? Kanske var det så tidigt. Ja, ja, jag tror det. Ja. Klockan tickar och ja, klockan. Tiden går. Vi har några minuter kvar, så jag tänkte vi får försöka runda av här. Ja. Så tror vi hinner inte med Christopher. Nej, vi hinner inte med för bilden. Men vi har i alla fall dragit igenom konsthistorien här på maxad speed, kan man säga. Ja. Tack. Och vad lär vi oss då av detta? Nämligen att konstens frågan om vad konst är och inte är intressant så länge den inte kan besvaras. Ja, den är det. Och när vi idag, det är en motvillighet för att vi har ju ett svar, men konstvärlden tycker inte om svaret. Och därför, och svaret är? Ja, det är ju, alltså, konstvärlden bestämmer vad som är konst. Det som konstvärlden, alltså jag och Dan hjälper ju till, liksom, vi definierar hela tiden vad som är konst. Och någonting annat blir det inte. Man kan inte titta på konstvärldens beteende. Det är det som är konst. Deras uttalande. Där finns liksom ingen substans i övrigt. Så. Problemet är ju detta att det gör ju då att konsten blir en västerländsk vit verksamhet. Från början till slut. Vilket är politiskt inkorrekt. Va? Och därför har man återgått till det så kallade antropologiska konstbegreppet, att det finns konst överallt som uppstår spontant i någon slags genetisk historia. Alltså. Så får hela världen vara med. Alltså. Då har vi alltså två olika konstbegrepp som ju då kolliderar ordentligt i en ready-made. Va? Som ju aldrig kan bli en antropologisk historia. Alltså. Men därför har man egentligen lagt ner konstteorin. Inte intressant längre, utan nu sysslar man ju mest med postkolonial teori och sånt där. Va? Istället agerar man den vägen. Samtidigt har jag ett intryck av att du, Lars, inte riktigt, alltså du har ju torgfört den här idén om den institutionella samtidskonsten och konsten som enbart det som utropas av konstvärlden som konst. Men jag har ett intryck av att du själv egentligen har en ganska tydlig uppfattning om vad konst är och inte ska vara. Jo visst, men som sagt, det kan man ju, man kan själv bestämma det och försöka driva sin linje. Mm. Och din linje är? Jo, alltså jag ser det. Jag tycker ju att den konstruktion man gjorde som börjar med Kant, alltså det här med alltså att man skapar någonting som har en överskridande verkan, alltså, och som ställer oss in för saker som vi kan förundras över och fundera på, alltså är det här rimligt? Och vad är estetisk distans för någonting? När man tar ett steg tillbaka och betraktar världen. Jag tycker det tycker jag är en bra idé att ha en sån verksamhet. Va? Och den bedriver jag då själv också. Menar, konstnärerna i allmänhet är också rätt eniga med mig om att så bör det vara också. Va? Mm. Om vi riktar kanske blicken lite framåt här då. Man ser den här konstinstitutionen som där gränsöverskridandet någonstans är utropat till normer mer eller mindre, vilket är väldigt självmotsägande, att en institution borde inte kunna vara gränsöverskridande. Hur ska det här gränsöverskridandet kunna fortsätta, och om inte det gör det, vart är vi på väg? Ja, det är så att institutionerna är ju en broms, alltså deras uppgift är egentligen att markera var gränsen går, alltså. Så att de som är överskridande vet ju att det är den man ska passera. Men det finns ju alltid några udda figurer, alltså, som kan tänka sig göra någonting
inom institutionen, alltså män där man råkar överskrida den. Och sen kan det också vara initiativ som kommer från annat håll och oväntade sammanhang. Alltså. Men det är klart alltså att, som jag sa, alltså man, det som görs inom institutionerna och som då begränsas väldigt starkt av att idag har man en kurator alltså som är ansvarig på alla håll. Alltså, kuratorn är ansvarig mot konstnärerna, mot publiken, arrangörerna, alla ska vara nöjda och därför ingenting får slå sönder familjeidyllerna som kommer att titta på utställningar och så vidare. Vilket ju försvårar liksom den här tanken med överskridandet. Så det måste ju komma från ett annat håll. Alltså. Men man kan ju klart utmana institutionerna, det kan man göra. Samtidigt måste man förstå att detta får ju inte ske ofta ju. För då blir det också institutionaliserat snabbt. Alltså. Utan det är ju saker och ting som sker med rätt rimliga tidsavstånd. Alltså. Det kan inte hända varje vecka. Alltså. Nej. Men du tror att det kommer att fortsätta med det här hackandet i institutionerna och försöka överskrida nya gränser? Vi har ju en ny scen idag som man kan undra liksom, hur det kommer att sluta. Alltså, vi kan ju se på musik och litteratur. Alltså, där har man inte längre detta överskridandet. De har ju gått liksom in i en institutionell förankring. Man skriver böcker, romaner som recenseras. Man gör ut lite diktsamlingar och så vidare. Det finns ju liksom ingen spjutspets i den här musiken på samma sätt. Den har ju inte heller någon sån gränsöverskridande funktion. Det är bildkonsten som är kvar. Alltså. Och frågan är hur länge de kan egentligen hålla ihop det där. Mm. Nu när vi har fått en värld där vi har konst. Samtidskonsten finns ju över hela världen. Mm. Och den är också uppdaterad. Så att var man befinner sig i världen. Så alla konstnärer har ungefär samma referenser. Mm. Och hur ska man se ett gränsöverskridande kunna äga om i så enorma dimensioner? Va? Det som finns kvar då att iaktta, det är de stora ledande utställningarna som ofta då är så kallade biennaler, till exempel Venedigbiennalen, där en kurator då försöker göra ett statement och beskriva var konsten står någonstans. Och det är ju liksom den sammanhållande länken där man kan se var finns normen och så. Där har man också möjligheten att hur överskrider man den här normen? Ja, vi får se. Bara avsluta då med en fråga. Vart är du själv på väg? Vad driver dig vidare? Det flimrade upp en fråga här precis i början. Vad brinner du för, stod det? Kan jag ställa som avslutande fråga till dig? Jag tycker om sådana här långkörare. Ofta är det ju så med konst att den har sin tid och sen är det över. Alltså, jag har ju då skapat saker och ting som visar sig när man tror att det är slut och klart, alltså, så är det inte det. Va? Utan de har ju pågått, Nimis har ju pågått i 40 år, alltså det är liksom inte kommit till ro. Va? Och den här rondellhushistorien har inte heller kommit liksom till en balans. Va? Utan den ligger liksom fortfarande i gång. Va? Och det är ju saker och ting som jag gärna då skulle också vilja göra utställningar kring och arbeta med. Va? För att det är ju mycket material jag har samlat kring detta. Det är bara det att samtidigt får jag inte ställa ut. Ja. Mm. Så jag arbetar med det. Va? Under tiden så har jag ju då lanserat mig som bland annat porträttmålare. Vilket ju, jag tycker är en väldigt oväntad vändning. Mm. Och jag är rätt nöjd med detta. Alltså, det blir som en Nimis, rondellhörn, porträttmålare. Så att det går bra att kontakta mig för att beställa porträtt. Alltså. Väl liknande kan jag garantera. Ja, ännu ett tips. Ja. Klockan är 8, vi måste avsluta eller rättare sagt övergå till kvällens viktigaste punkt. Ja. Nämligen publikfrågor. Jajamän, det stämmer. Och då går vi över till vår då traditionsenliga frågestund. Och vi har fått in massvis frågor från våra kära tittare här ikväll. Så jag tänker att vi bara drar igång. Första frågan är det så här. Hur frispråkig vågar du vara mot islam idag? Varför tror du att det är så känsligt att kritisera islam jämfört med andra religioner? Jag tar frågan igen. Hur frispråkig vågar du vara mot islam idag? Varför tror du att det är så känsligt att kritisera islam jämfört med andra religioner? Ja, det är... Det handlar ju liksom om det här med svag grupp. Man har liksom utsett detta till en svag grupp. Och sen har det omedelbart blivit ett föremål för en polarisering. Alltså det är en symbolfråga också. Om du är kritisk mot islam så knuffas du in i ett visst läger. Och är det det andra läget så bör du under alla omständigheter försvara det. Så att man får liksom en överdriven sak. Och den som då menar sig att jag har en saklig kritik så säger nej, det har du inte. Du har en dold agenda. Så det har blivit på det sättet.
det går liksom inte att föra någon kritik, alltså, för du kommer att få liksom högröstade röster från båda lägerna. Tack så mycket, då går vi vidare. Vi har en fråga från Pontus här. Han undrar, finns det ett egenvärde i att provocera? Är det skillnad på att göra det i konstens namn kontra att framföra egna kontroversiella åsikter? Alltså i konsten är ju provokationen en standard. Alltså det kan man ju säga, alltså att läser man konsthistoria så är det ju provokationerna som har satt sina märken, alltså, och hamnat i museerna. Så att provokationen i konsten har ju varit liksom en specialitet. Men nu lever vi i en tid när man söker uppmärksamhet och konsten har varit en inspirationskälla och har fått stark konkurrens. Även våra politiker vet ju det, liksom att om du ska göra det hör så bör du göra någonting som kan förefalla provocerande för att någon överhuvudtaget ska bli intresserad. Så att provokationen har ju vissa en lysande framtid, alltså, samtidigt som man då har inbromsningar genom att människor är nu mer lättstötta än någonsin. Så liksom är det en dubbel historia med den här provokationen. Har det här att göra med hur medierna fungerar också? Att allting utspelar sig på en medial scen på något vis? Det är riktigt. Medierna är ju också nyhetstörstande. Och kan man kasta fram gärna en rubrik som innehåller lite mer än vad den lovar, så är det klart att det gör man det. Va? Vi lever ju liksom med provokationerna. Alltså, och jag antar liksom att när man går ut i medierna så vill man gärna ha någonting som man reagerar för. Och jag har tänkt på det här att det är ofta när det uppstår den här typen av konstskandaler eller provokationer så är folk som mest provocerade innan verket har hunnit visas egentligen. Alltså Anna Odells verk var ett typexempel. Där blev ju mediestormen som störst precis i början och då hade det fortfarande inte, då fanns det fortfarande inget konstverk att diskutera. Nej, och det är så att det är bättre att gå ut med sin kritik när man vet så lite som möjligt. Ju. Och likadant är det kanske med din rondellhund. Alltså att det är väl ganska få som har sett den i verkligheten. Ja, visst, så är det ju. Och långt mindre de som har satt sig in i vad det rör sig om. Utan det är ju någonting man har, det är en symbolfunktion som dyker upp. Som man bara har hört talas om. Vi får komma ihåg det med Rushdies bok till exempel. Hur många av de som protesterade mot den hade sett den och ännu mindre hade läst den. Alltså väldigt få läsare, men de var ändå rasande mot det här. Så alltså, fördjupningar tillhör inte vår tids specialitet, va? Utan gå på så lösa grunder som möjligt så händer mest möjligt också. Mm. Tack så mycket, då går vi vidare. Här har vi en fråga från Birgitta och hon säger så här. Min gräns har förflyttats. När du gjorde din rondellhund var jag kritisk mest utifrån de samhällskostnader det resulterade i. Nu tänker jag annorlunda. Har du satt gränser i ditt konstnärliga skapande? Hur har du tänkt då? Om jag har satt gränser i mitt konstnärliga skapande? Nej, alltså man kan ju inte ha några principiella gränser, men det finns ju ändå, men det är klart att man har moraliska värderingar. Alltså det är lätt att man blir cynisk också. Jag menar, ett av de problem som man har idag, det är ju hur ska man estetisera saker och ting, så att man ser saker från distans, man ser det som en form av teater. Men om det blir liksom allt för utsatt, alltså, så blir det cyniskt då. Alltså det går liksom inte att bortse från att man måste alltid ha en moralisk värdering i det som ska estetiseras. Det får vara liksom, det får vara någon form av rimlighet. Det är en sån balans man har. Va? Och den finns ju också i konstvärlden. Är man för cynisk? Alltså jag menar, det var ju ändå för många år sedan en konstnär som köpte hundvalpar, slog ihjäl dem, stoppade upp dem och ställde ut som konst. Alltså det, konstvärlden var inte med på noterna där riktigt. Man tyckte det var cyniskt. Då. Och vi kan tänka oss på mycket värre exempel också. Mm. Tack så mycket. Då går vi vidare. Vi har en fråga från Mattias Svensson. Han undrar, är det inte lustigt att försvaras av Sverigedemokrater för Mohammed-teckningen när det samtidigt är emot en slags konsttradition du verkar i? Jag fattar, om det...
om det är konstigt att du blir försvarad, ja. Är det märkligt att du blir försvarad av Sverigedemokraterna som inte delar din konstsyn överhuvudtaget? Ja, jo, det är klart. Jag menar, på något sätt, de var ju de första som försvarade här, va? För de identifierade omedelbart saken där. Va? Så att det är ganska naturligt då att de gjorde det. Va? Och det finns ju den här situationen som jag var med på i Danska tryckfrihetssällskapet, där några kom fram till mig då och tyckte att jag skulle rösta på Sverigedemokraterna. Och jag sa då att ja, alltså, de är emot sån konst som jag gör. Så det kan jag inte göra. Alltså. Men sa jag, men du kommer tillåta din. Alltså. Ja, jo, men det räcker ju inte. Alltså, jag har ju mina sympatier, ligger inte där. Att, jag menar, jag ser liksom alla deltagare. Sverigedemokraterna är ju liksom en form av energi som jag kan använda ibland. Va? Och där vi kan i sig ha någon form av utbyte. Alltså, men det spelar liksom ingen roll vem det egentligen är. Va? Alla är liksom aktörer i ett politiskt landskap och har sina uppfattningar. Och jag är ju liksom regissören i det här dramat för mitt projekt. Är du regissör verkligen? Ja, så långt det går. Jag kan inte styra allt. Alltså, men jag försöker regissera lite grann. Ja. Ser du det inte också som att du bara följer med där, dit det tar väg? Nej, jag gör mina val ju. Jag gör mina val och mina aktiviteter och sådär. Va? Vad jag ska säga, vad jag ska göra och sådär. Va? Det är ju, jag har ju en roll att spela också. Ju. Och jag menar, det, deltagarna ska jag också på något sätt inordnas liksom i den ordningen som jag önskar. Så långt det går alltså. Men Lars, följdfråga på det. Kan man då separera politik och konst, tycker du? Kan man separera politik och konst? Jo, det kan man göra och det är väldigt viktigt att göra det. Va? Och det är ju det som tidigare hade man estetik. Va? Man såg liksom färger och former och sånt där. Va? Idag kan det ju inte spela det mindre roll. Va? Det är liksom inte utslagsgivande, utan vad vi har kvar är egentligen distansen då. Va? I politik så har du ju liksom inte distansen då, utan där är det ju liksom man tror på någonting eller inte. I konsten så ska du ju försöka undvika politiskt ställningstagande. Det gör man inte alltid. Va? Utan det finns ju då väldigt mycket aktivism, alltså där konstnärer försöker driva en politisk linje. Men då betalar man ett högt pris, alltså det blir ju liksom väldigt smalspår i historia. Man blir en form av propagandamaskin. Så det är liksom ett skäl till liksom att försöka separera dem. Och om en konstnär är politiskt aktiv, alltså, så är det bättre liksom att inte använda sin konst till det, va? Utan att vara politisk aktivist och sen göra sin konst. En del konstnärer tänker så också. Men samtidigt blir inte konsten automatiskt blir inte per automatik politisk om man är inne och rör sig i politiska frågor? Ja, man får ju då hoppas liksom att konstnärerna är medvetna om det här med betraktarens möjlighet. Alltså det, du som kritiker kan ju liksom uppfatta att det här är på det sättet som jag ser det. Va? Konstnären kanske inte menar det. Va? Jag har ju talat med flera konstnärer som jag tycker liksom är uttalat ensidigt politiska och som ändå är emot den tolkningen. Alltså. Därför man vill inte vara på det sättet, utan man vill ha en mångtydighet. Om man har följt din blogg så vet man ju att du stör dig ganska mycket på den typen av samtidskonst som försöker vara provocera politiskt inom konstfältet, så att säga. Ja. För att man slår in öppna dörrar inom konstvärlden, ja. Men det når aldrig utanför. Ja. Det är totalt riskfritt som du ser det. Men när man går över den gränsen som du har gjort, då hamnar man väl på i en annan logik någonstans, gör man inte det? Jo, då är man ju, så att säga, det är en gränsöverskridande historien där, och man är ute i tassemarkerna där. Och det är alltid en situation som är på gott och ont. Alltså det är ju intressant så att man har gått över en gräns, men det är ju inte därmed givet att det är bra. Utan det får ju liksom utvisa vad som kommer ut av det. Däremot, alltså när man rör sig inom, nu har ju väldigt mycket av den här politiska aktivismen blivit konventionell. Va? Så att man vet ju liksom, jaha, nu ska man köra ett varv till på det här. Va? Och man vill så, för det fanns ju liksom en tid när det här var fräscha idéer. Alltså i tidigt 2000-tal alltså, så var ju de här aktivistiska postkoloniala idéerna en framåtskjutande sak, alltså som var fascinerande och en nyhet. Va?
Men 20 år senare alltså, så började det kännas ju lite nattståndet. Låt oss gå vidare. Här har vi ytterligare en fråga från Anna. Hon säger så här. Du har tidigare sagt att Nimis är en hämnd mot havet. Är rondellhundarna en hämnd mot något? Om det är lämpligt att... Du har sagt att Nimis är en hämnd mot havet. Är rondellhundarna en hämnd mot någonting? Nej, alltså det är en speciell historia där, beroende på att Nimis hade ju en inspirationskälla, nämligen i ett drunkningstillbud när jag drogs ut i en storm då. Och det var ju nära ögat alltså. Det var ju verkligen alltså en genomkörare jag fick där. Va? Och så småningom så fanns sig havet till rätta och så var slängd upp mig på land när jag var liksom som i mina yttersta. Och så ligger jag liksom där bara som ett lakan då. Va? Och det tog ju flera dagar innan man samlades igen. Men alltså, jag ville ju ge igen där. Och då skulle jag utmana havet. Och så började ju Nimis-striden där. Alltså, jag hade ju inte någon länsstyrelse då, utan havet var min första motståndare. Så jag blev ju havshämnaren då. Och sen har vi haft en strid. Alltså, jag har försökt bygga mig ut i havskanten. Och blivit varje gång tillbakaslagen. Alltså, så att hämnden har aldrig blivit fullständig. Alltså, så jag kan inte säga att jag helt har lyckats med det. Alltså, men jag har gjort liksom den ansträngningen där för att visa att jag ger inte upp. Men alltså rondellhunden, den har ju en annan historia. Alltså, den är inte någon hämndaktion alltså. Fint, då går vi vidare. Vi har en fråga från Nina. Om du hade vetat idag vilka konsekvenser din Mohammed-avbildning skulle komma att ha på ditt liv och din frihet, hade du gjort det? Ja, det är så att... Om en provokation ska fungera bra alltså, så ska den ju ha ett mått av oskuld. Och den här historien med rondellhunden, om man nu studerar den noggrant alltså, så kan man säga att det verkade ju vara en väldigt liten historia som knappast skulle leda till några större konsekvenser. Och det gjorde den då, va? För att jag hade ju inte räknat med en massa faktorer som då dök upp och det fanns ju liksom inte någon riktig planering för detta. Och den sortens saker kan man inte sen gå i ångra efterhand. Alltså. Därför att det var liksom ett utspel som gjordes på sina premisser. Och som sen, om man studerar det här närmare så kan man se liksom vilka besynnerliga vägar det tog sig. För det är många som tror att om man bara gör någon slags Mohammed-karikatyr eller någonting annat så kommer man omedelbart liksom att drabbas av de mest förfärliga hot och besvärligheter. Men så är ju inte fallet alltså. Det är så gott som riskfritt att göra det, för det är ingen som bryr sig. Det görs ju massor av det här hela tiden och det leder inte till någonting, men i något enstaka fall så kan ju saker och ting på de mest underliga vägar då bli någonting som man inte hade kunnat föreställa sig. Så att man ska inte gå omkring och ångra sig över sina små utkast. Men samtidigt måste jag bara fråga, det fanns ju ändå ett prejudicerande fall här med de danska karikatyrerna. Alltså de hade ju faktiskt lett till stor bråk. Jo, alltså min kalkyl där, alltså jag tänkte ju faktiskt på den saken också. Men där tänkte jag ju fel. Va? Men jag tänkte så att nu har de liksom gjort det där. Va? Och nu är det liksom ingen som orkar med och dra detta ett varv till. Det har liksom kört färdigt där i media och allting. Va? Och nu är ju det här mer en sak, liksom mer intrikat för konstvärldens syn på saken alltså. Så jag tror liksom inte att det här skulle liksom antändas en gång till. Va? Så alltså, i konsten brukar det vara så att när du gör det andra gången alltså, så blir det lite avslaget. Då. Men det blev det ju inte här, va? Utan det gick ju för full maskin och gör så alltjämt. Tack så mycket. Låt oss gå vidare till nästa fråga. Har du någon gång tyckt att en annan konstnär har passerat en gräns i konsten? Ja, som sagt, alltså, vi hade ju en liten föreläsning här. Alltså, och man kan ju säga det alltså, att det finns ju väldigt många konstnärer som gör det. Och genom att passera gränser så skapar man ju historia. För det är ju det man förväntar sig. Alltså, på något sätt så är konstbegreppet upplagt på detta. Alltså, Kant skriver ju då att det konstnärliga geniet skapar sina egna lagar.
Och det jag tänkte från början var bara estetiken då, men så småningom blev det ju liksom allt möjligt då. Och där finns ju ett stort antal exempel där man kan ställa samman på. För konstnärerna strävar efter detta. Och även om inte man kan passera en gräns så försöker man åtminstone komma med lite nyheter. Ju. Man måste göra någonting nytt. Jag menar, när Dan Jönsson skriver om en utställning så får jag inte ta hänsyn till det om konstnären har något nytt att säga eller om de kommer samma gamla saker som man såg för några år sedan. Så att alla måste liksom försöka komma på det hållet. Fint, tack så mycket. Ja. Då går vi vidare. Vi har en fråga från Daniel Kraft. Han undrar, vilken tänkare tycker du har bäst svar på frågan vad gör bra konst bra? Varför bra konst är bra? Vad gör bra konst bra? Vad gör bra konst bra? Vad som gör bra konst? Ja, man behöver egentligen ingen tänka för det, va? Utan det är egentligen, jag har ju själv sysslat väldigt mycket med den frågan, alltså vad är det som gör att konsten är bra, va? Och det är ju egentligen så att vad man behöver göra det är att gå igenom vad man anser vara bra konst i konstvärlden. De som väljer konstnärer, och det visar sig att det finns en stor konsensus, man väljer vissa konstnärer mer än andra, va? Så att vi får liksom en topplacerade konstnärer som är intressantare än andra. Och då kan man fråga sig, varför väljer man dem? Ja, då går man ändå till texterna som skrivits om dem. Och de får ju också allt mer en sammanskriven. Man har vissa idéer som är samma för just olika sätt att skriva om den här. Men det blir ändå en slags samsyn på det. Och så kan man gå igenom de texterna och se liksom hur man motiverar det där. Och det ger liksom då både en bild av varför den konsten anses vara bra, och det ger också en tidsbild om vad som är bra konst idag. Så att det är egentligen ett textstudium man ska genomföra. Jag har ägnat rätt mycket tid åt det, att ta reda på varför är denna konstnär bra. Alltså, jo, beror på att man skriver det och det och det, och det kommer man då överens om att det håller. Jag kan faktiskt rekommendera Lars blogg här, alltså, för du ägnar ju väldigt mycket åt just den frågan. Ja. Fint. Nästa fråga. Tycker du att Sverige skyddar dig och din yttrandefrihet tillräckligt bra? Hur önskar du annars att du skulle skyddas? Ja, jag har ju haft rätt mycket klagomål på detta, och det är ju den normaliseringen av livet som man då kan ha i Danmark, alltså att man kan leva under en mer normala förhållande. Det erbjuder man ju i Danmark, alltså där går man ju mycket längre medan man har sina reservationer här. Va? Så att det är ju det som är det tråkiga då, alltså att yttrandefriheten som då är en grundlagshistoria, alltså den ger ju inte den möjligheten, utan det finns dessa begränsningar, och det är lite tråkigt för min del att leva under de omständigheterna. Hur tycker du då att samhället bör uppmuntra konstnärlig provokation? Ja, jag tycker inte att samhället behöver nog inte uppmuntra. Om samhället bara uppmuntrar till provokation, då är vi nära slutet. Alltså. Tvärtom, alltså det. Alltså de här idéerna med begränsningar och annat, alltså jag tycker det är också intressant, för att det är ju gränserna som gör det möjligt att bryta mot någonting. Om samhället skulle säga att vi ska provocera mer, så skulle man säkert tillfoga någon idé om att under förutsättning att man uppfyller den värdegrund som vi då definierar på det här sättet. Så vi får nog inte någon provokationsrekommendation utan en bestämd värdegrund som följer med på köpet då. Tack så mycket. Då går vi vidare till nästa fråga som är från Nina. Hon säger så här. Hur tror du att Mohammed-avbildningar, avsiktliga provokationer av muslimer och kränkningar av islam påverkar möjligheten för muslimer i Sverige och i väst att känna samhörighet med majoritetssamhället? Ja, det är väl svårt att säga. Jag tror nog alltså att muslimer som har en överblick förstår ju alltså att detta med karikatyrer är ju en väldigt begränsad del av verksamheten. Det finns ju sådana satirmagasiner, det finns ju de som ägnar sig åt det. Men
det är ju inte någon, det är ju ingen folksport direkt. Och om man får en överblick så förstår man ju att det här är ju en del av en politik. Och våra politiker får vi ju karikera hur vi vill. Så att det är någonting man får förstå, att det är en del av det västländska samhället att utmana maktauktoriteter. Och det får man liksom stå ut med. Det är ju som en del av det spelet som vi har. Och det är inte någonting som är personligt riktat, utan det är ju politiska statement man gör. Så jag tror inte det behöver inte vara ett hinder alltså, utan det är liksom mer en anpassning till en form som då är främmande för ganska många länder som har mycket starka begränsningar i yttrandefriheten. Men vi håller ju väldigt styrt på att vi vill ju inte ha det. Vi vill inte ha några nya blasfemiparagrafer annat. Och jag tror att det är viktigt att man håller på det, var att man gör andra införstådda med liksom att detta är liksom en del av tillvaron, man får stå ut med det. Vi kan väl tillägga här också att fram till 1970 fanns det väl en sån paragraf i Sverige. Det är inte så helt nytt det här med att det är tillåtet att häda. Utan blasfemi var ju brottsligt. Jag vet inte om det fortfarande finns kvar i Danmark. Alltså, men det finns ju blasfemiparagraf som är vilande som inte tillämpas. Ja. Mm. Jag tror fortfarande det finns i Danmark. Alltså, men man tillämpar inte den. Alltså. Mm. Tack så mycket. Nästa fråga lyder så här. Jag anar att dina kritiker värdesätter helighet på ett sätt som ett sekulärliberalt samhälle har svårt att förstå. Tycker du, Lars, att det finns gränser? Hörde till exempel en tankeväckande jämförelse om att man skulle inte göra konst av barnporr. Jag ska ta frågan igen. Aha. Det går jättebra. Den här personen då anar att dina kritiker värdesätter helighet på ett sätt som ett sekulärliberalt samhälle har svårt att förstå. Undrar då om du tycker att det finns några gränser. Och då har du gjort ett uttalande som lyder så här. Man skulle inte göra konst av barnporr, exempelvis. Ja, konst av barnporr. Ja, alltså du har ju lagen som sätter vissa gränser. Och när det gäller barnporr så tror jag inte det heller finns liksom någon opposition. Alltså, den gränsen blir inte så intressant att överskrida. För att du kommer liksom inte få någon respons liksom som är rimlig. Det är väldigt svårt att motivera en sån historia. Där gör du kan göra ett gränsöverskridande, men du kommer säkert att landa på fel sätt. Så att där finns ju saker och ting där man har en moralisk inställning som är ganska likartad. Även om man nu får tänka så här med barnpedofili och annat, alltså att man kan ju säga att det har ju svängt lite grann i uppfattningen. Det har ju funnits andra synpunkter på det här under historiens gång. Men just nu så är vi ganska överens om detta. Och man skulle ju inte drömma om detta i konstsammanhang. Alltså att man uttalat skulle göra det. Däremot så finns det ju antydningar. Det finns ju flera saker som har faktiskt kommit upp och varit föremål för både prövning och diskussion. Alltså där man rört sig i gränsmarkerna här. Ja, där har vi faktiskt ett väldigt starkt bildförbud i Sverige. Just när det gäller barn på den är till och med förbjuden att betrakta. Det var ju en affär för 10 år sedan eller något sånt där när en tecknare, med manga tecknare. Ja, var han tecknare själv, jag vet inte, det kanske han var. Men han i alla fall hade ju i sin ägo japanska mangaserier som kunde betraktas som barnpornografi, men det var ju teckningar alltså. Men bara att han ägde de här överhuvudtaget, han visade inte upp dem utan han hade dem bara. Och det var ju tillräckligt för att polisen skulle komma och beslagta dem. Så där har vi ett väldigt starkt förbud faktiskt. Som har också skärpts på senare år. Då har vi sista frågan här. Och den lyder så här. Den kommer från Henrik och han säger... Har du något råd för en ung student som läser grundkursen för konsthistoria, konstvetenskap på Lunds universitet? Råd till en konststudent? Ja, det här är en student som läser konsthistoria, konstvetenskap och vill ha råd. Vad är dina bästa råd till den här studenten?
Ja, jag kommer ihåg det, alltså att när man läste konsthistoria så var ju saken att man egentligen aldrig fick en inblick i samtidskonsten. Det är ju en sak som man nog ska tänka på att beakta, att försöka följa med i samtidskonsten, att det inte enbart var historisk. Och sen är det också det här med teori. Det märkliga var att konstvetenskap är ju en teoretisk verksamhet, alltså men åtminstone på min tid när jag studerade så var det inte så mycket teori. Och det tror jag är väldigt viktigt att man kommer ihåg, liksom att man verkligen försöker tänka på den teoretiska sidan av hur konsten fungerar. För jag, min egen specialitet och det som jag skulle vilja tillföra konsthistorien, det är ju att man skulle ha som utgångspunkt konstbegreppets historia. Det tror jag är den viktigaste historien, att man ser på den. Va? Och inte låter konstverken skymma, för att de kopplas liksom ihop med konstbegreppet. Och det är egentligen inte tvärtom. Va? Så konstbegreppets historia ska man fundera en del på. Alltså. Och det är en ganska kort historia dessutom. Ska jag knattra mig upp på scen här? Ja, det var ju sista frågan. Och avslutningsvis vill jag ju rikta ett jättestort tack till er för ert bidrag till den här studentafton. Och innan jag låter er kliva av scenen här för ikväll så har jag en sista fråga till er som vi alltid brukar ställa till våra gäster som kommer hit till studentafton i Lund. Och den lyder så här, har ni någon drömgäst som ni önskar att vi bjuder in hit till studentafton? Om du har en drömgäst. Drömgäst? Ja, vi kan börja med dig, Lars. Ja, alltså det jag får säga att det är för sent. Okej. Okay. Ni har redan haft drömgästen. Jag har ju varit här. Ja, du utser dig själv till drömgäst. Man måste välja någon annan. Nej, nödvändigtvis inte, men... Jo, men försök. Vem skulle man vilja? Man får vara lite ödmjuk. Nej, men... alltså, det är svårt att säga på rak arm där. Så det måste jag säga. Dan kan vara svar för att fundera. Eller? Du kan fundera en stund. Vi kan gå vidare till Dan. Har du en drömgäst? Nej, men jag vet ju inte riktigt alla som har varit här. Men en jag skulle gärna se på scenen. Nu vet jag inte hur det är med henne. Yoko Ono. Tror jag skulle vara intressant. Men jag tror inte vi har. Vem då? Yoko Ono. Ja. Om man då ansluter lite grann till det perspektiv jag har haft idag. För hon har ju verkligen tänjt på konstens gränser, tycker jag, på ett fascinerande sätt. Mm. Och haft stor betydelse. Så det har varit kul. Men som sagt, jag tror hon är lite skröplig, så hon kanske inte skulle tåla resan hit. Men i alla fall. Ja, nej, men det är klart att skulle ni ha en riktig högårdsa så skulle ni ta hit Trump, alltså. Det skulle säkert bli en afton i karnevalens tecken. Alltså. Absolut. Ja. Det svaret har vi faktiskt fått många gånger här. Men det är en drömgäst för många. Ja. Ja. Spännande. Ja, men han kan ju det här med underhållning. Alltså. Ja, självklart. Ja. Självklart. Ja. Har jag en del att förverkliga här? Ja, så att ribban högt. Jokon och Trump skulle vara ett bra par att ha samman. Ja. På samma scen. Mm. Tack så mycket. Och avslutningsvis då så vill jag rikta ett jättestort tack till alla er som har följt oss genom den här aftonen. Jag hoppas att ni fortsätter att följa oss genom fler studentaftnar den här minst sagt väldigt speciella våren. Vi hoppas det kommer tid där vi alla kan ses snart igen. Och tills dess så vill jag uppmana er att klicka in på våra sociala medier på Instagram, Twitter och Facebook för att inte missa våra kommande aftonsläpp. Stort tack och jag vill önska er alla en fortsatt trevlig kväll.